Yes. Hej. Jag heter Benklar. Hej, jag heter Ludvig. Och vi har varsin splitter ny kandama. Jag har en Rolf Pro Model Business. Jag har Fish Pro Model. Och vi ska köra ett Game of Ken, kallas det. Och det är precis som skate. Man gör varsitt trick. Och sen ska den andra försöka göra samma trick. Och så kör man då tre bokstäver. K-E-N. Och sen har man på sista bokstaven har man en prove it. Den kan man använda när som helst. Ja, man har en prove it. Oftast använder man den på sista. Ja. Och imorgon så kommer jag ladda upp en video där vi packar upp de här kandamerna. För att det var så att jag fick de här skickade till mig gratis av ett danskt märke som heter Chrome. Som jag har tröja, som jag har keps och smycke. Och jag älskar Chrome. Kandama. Och om ni vill köpa kandama kan ni använda koden Vrenkler10. Länken här nere. Men jag kommer berätta mycket mer om kandama imorgon. Men idag blir det bara ett Game of Ken så ni fattar lite vad man kan göra. Och vi är inte proffs. Långt från. Hur duktig är ni? Om man kan vara här uppe, hur duktig är vi ungefär? Någonstans kanske. Jävlar, så pass. Okej. Okay. Ja. Kanske ännu längre. Det är inte så många som är här. T-Blex, en snubbe. Ja. Jag kan länka hans Instagram här nere också. T-Blex är ju typ här. Ja, då blir man ju typ så här. Ja, jag skulle säga här någonstans. Jag tror jag ska bara justera den där lite så. Okej. Okay. Vi brukar köra såna här earth turns. Att man snurrar bollen sådär. För att se vem som börjar. Jävlar. Vi har ju börjat räkna. Okej, okay, men nu börjar vi. Okay. Det där var ju min. Nej. Okej, okay. Eller? Hur många gjorde du? Sju. Okej. Okay. En, två, tre. Okej, okay, Ludde börjar. Right. En sweet special. Ooh, close. Vi kan ju säga vad tricken heter också, så lär ni lite. Det här är en sweet special. Fan, det var dålig. Jag gör nu en bird. Försökt göra bird over the valley. Försök göra en sweet special scen så att jag får sätta upp. Ja men fan vad det var lite. Det här kanske blir en lång video everybody. Där. Uff. Bird over the valley. Var det direkt till pull up the bird eller? Nej, jag drog big cup. Ja, big cup the bird. Så nu ska Ludde försöka matcha det tricket. Nej, jag missat. Man har två försök. Okej, så då blir det K på Ludde. Då är det hans tur. Fan, sätt den. Nice bro. Fan, kom igen då. Rak. Okej. Okay. Matched. Fan, sick. Nice. Okej, okay, då är det min tur då. De här är alltså helt nya kandamerna. Jag har inte ens värmt upp innan på dem. De är ju jävligt spelvänliga. Den här formen som vi kör på heter too good. Det var en down spike, down earth turn och sen en down spike. Vad fan gör jag? Earth turns, down spike. Ah, vad gör jag? Fan. Det var i början. Okej.
och det känns ju bra. Ja, jävlar. Känns bra. De är rätt tunga. Alltså både bollen och kennen var rätt tung. Inward lunar. Inward lunar. One turn up lighthouse, lighthouse beep. Bort snöra. Okej, okay, vänta. Okej. Okay. Åh, jävlar. Kom. Jävlar. Ah! Åh, det är inte. Nej, fan. Jävlar fan. Business. Nej. Around upp och ner kan vi göra det där tricket. The gravity wells. Kendama är ju en japansk leksak. Så. Så vet ni det. Det jag försökte göra var ett trick som heter Around USA. Och det är att man gör alla kopparna med en earth turn emellan. Det är ett bra så här. Uff, jävlar. Trade spike. K på mig. K igen, nu är det comeback. Men jag vill fan sätta round upp och ner. Det här tricket heter stunt plane. Jävlar. Tre lighthouse. Ja, KE. Jävlar, spännande. Verkligen, det är sådant där. Vad ska man göra då som Ludde är dålig på? Jeez. Frying pan till sliding spike. Nej, om jag åker ut på en frying pan. Oh, fast. Nice. Jävlar.
Jag glömde Big Cup, Spike. Nej. Uff. Jävlar. Får man använda magen? Fan, kör på det. Alltså, jag måste ju landa något nu. Känner jag. Åh! Kommer ni ihåg rabattkoden då? Bränkle 10. Bränkle 10. Ja, jag drog i marken. Ja. Jävlar. Fan, Ludde. Jävlar. Inward Lunar, Lighthouse, Little Cop, vanlig Lunar. Oh, nice man. Clean. Nice. Bra, bra Lunar dama. Jävligt bra alltså. Lunar dama. Det är, jag tror det är första gången jag sett den. Ja, nice. Nice. Whirlwind. Swing, eller? Ja, Swing Spike Whirlwind. Åh! Oh! Ja, det blev en prove it på Ludde. Synd att inte det här är mitt bästa. Ludde har... Jag har ingen prove it kvar, men Ludde har prove it kvar. Yes. Är det jag då? Ja. Okej. Okay. Fan ska jag göra ens? Chill trick typ. Jag gjorde en, jag hade base cup, sen drog jag upp den till lighthouse och sen gjorde jag en 360. En fuling, en kendama fuling. Ah fan, okej, jag provit på den. Det är nu jag vinner på, som ni vet. Sand. Okej. Okay. Kasta sand. Nu har vi ingen prove it. Fan, det är spännande. Ja, nu är det sudden death. Verkligen. Är du, eller hur? Ja. Ja. Uff, ska man köra då? Fan, svårt. Det är när man sätter en jaggle spike. Nej. Jo. Nej. Ah! Nej. Humanitals. Nej, jag ska fan avsluta på round upp och ner. Oh!
Okej. Okay. Okej. Okay. Fan, nu är det, ja. Jävlar, var det two turn? One turn. One turn, sen tap. Ja. Upp! Aj, fan. Nej! Ja, kom. Good game. Good game. Nu har ni sett Kendama game. Ja. Oh. Och imorgon kommer ni få en... en unboxing. Nice, kul att ni kollade. Brinkley 10 på Crumbs sida. Tjup.